Nej, men då så. Det är ute i gångviken igen. Jag hade tänkt köra en live. Förra gången jag var här ute körde jag en live, men den här gången där kom ut så jag har inte så mycket tid. Jag har nu bara 8 minuter till avgång och jag tycker inte det är lönt att sätta igång och köra en live. Minst en 10-12 minuter vill man väl ha. Det får bli en annan gång. Men jag tänkte ta upp en annan grej som många tycker är lite tråkigare. Nästan varenda gång jag kör en live så får jag typ såna här frågor att hur ska jag göra om jag inte har pengar? Och hur ska jag göra om jag har glömt busskortet? Brukar du släppa på någon gratis? Alla sådana här frågor får jag. Och jag blir så trött på det. Jag har fått lära mig en gång att man ska betala och göra rätt för sig. Och det är så här att kan man inte betala, då ska man inte åka. Man ska betala och göra rätt för sig. Så enkelt är det. Grundprincipen ska alltid vara att man ska betala om man ska åka. Annars så får man ta sig fram på något annat vis. Ja, men jag har glömt busskortet. Ja, men om du går på affären och ska köpa en dricka eller en glass och har glömt bankkortet, får du ta med dig drickan eller glassen då? Det får du ju inte, utan man ska betala och göra rätt för sig. Ja, men om jag har slut på pengar och jag måste upp på sjukhuset, ja, men ta en taxi. Nej, men jag kan inte ta taxi för det kostar pengar. Ja, men det kostar pengar att åka buss också. Man ska lära sig att det kostar pengar. Man ska inte hålla på och försöka åka gratis. Utan man ska betala och göra rätt för sig. Nu är det många som tycker att jag är skittråkig som tycker så här, men ja, så tycker jag. Man ska betala och göra rätt för sig. Och kan man inte betala, då kan man ta sig fram på annat sätt. Skaffa en cykel eller vad som helst. Ja, nu har jag fått gnällt av mig lite. Ni vet vad jag tycker. Nu ska jag ta mig lite kaffe i alla fall och så ska jag rulla vidare in mot stan. Så nästa gång jag kör en live så kom inte med såna här frågor, för jag tycker det är så tjatigt och så tråkigt. Vad ska jag göra om jag inte kan betala? Ja, men då kan jag inte åka. Så är grundinställningen. Sen kan det alltid hända någon och kan jag släppa på någon gratis någon gång också. Men grundinställningen ska vara att man ska betala och göra rätt för sig. Så är det. Nu var jag tråkig, va? Ja, men då vet ni. Kom ihåg med mig i varje fall.